berätta om en kub som jag har beställt och sånt medan jag löser de här. Så jag tar och blandar dem, pausar och sen blandar jag dem så får ni se. Okej, så nu är vi tillbaka och jag tänkte börja med 202. Alltså, när jag har beställt en Mojo Magnetic Pyraminx idag. Den borde komma, vilken dag är det idag? Jag tror det är onsdag idag. Ja, men den borde i alla fall komma om 2 dagar. Ja, den borde komma på fredag. Så det är jag väldigt glad för. Och då kommer jag göra en unboxing på den. Och sådana saker. Och han som var med i förra videon hjälpte mig. Kommer nog vara med i den videon också. Och ja, då ska vi köra massa saker. Typ se hur, helt enkelt bara kul med kuben. Och se hur bra den är, så ni får veta om ni ska köpa en sån eller inte. Och vilket jag tror att den kommer att vara riktigt bra. Men det är mina åsikter och jag kan inte bestämma. Men jag tror att den kommer att vara bra, för min kompis har den och jag tycker att den är riktigt rolig. Men tyvärr så får jag inte använda den så mycket. Fy på det inget sätt. Ja, men jag tror jag fattar varför. Han är ganska rädd om den. Han är riktigt rädd om den. Så ja, det kanske inte är så konstigt. Men därför köper jag en egen för att jag inte får låna in så mycket. Jag har fått låna en om man sitter redan i bussen och sånt. Typ i slöjden eller ja, typ något sånt. Och då brukar jag tycka att den är riktigt kul. Och jag har önskat mig jättemånga kuber i julklapp. Jag ska ta och läsa upp dem på min önskelista från kubos.se. Sheng Shao Pyraminx, Sheng Shao Pyraminx vit, Gans 356 S V2 vit standard och Mojo Tjuven 202 vit och en 303 Valtre stickerless, Mojo Link på rosa stickerless. Och nu har jag glömt att skriva någonting. Ska vi ta en penna? Var är pennan då? Ja, vi hade glömt att skriva här att det är en 202 kub för mina föräldrar, inte så. Så. Jag börjar ligga på rosa stickerless 202. Sheng Shao Mirror Blocks guld. Och det jag kan berätta är att Mirror Blocks, de är riktigt roliga. Om jag får en sån så kommer jag antagligen göra en video på alla kuber som jag kommer få, eller som jag har fått. Antagligen. Och så får ni se vad jag tycker om dem och allting. Så det blir ganska kul att göra den videon. För jag blir jätteglad när jag får nya kuber. Som nu när jag har beställt min nya kub. Så blev jag jätteglad. Så nu är det bara att vänta tills de kommer. Och det är typ det svåraste
hos kuber och väntar tills den kommer. Så man blir så exalterad att den ska komma. Så man blir, ja, man blir riktigt exalterad. Det är ganska svårt att hålla sig ifrån. Jag vill ha den. Alltså jag längtar så himla mycket. Alltså det är riktigt svårt. Man längtar så himla mycket. Ja, men nu är i alla fall alla kuber lösta. Så när jag får min pyraminx. Önskelistan. Jag kan skriva upp vad saken heter och vart man kan köpa dem. Och så får ni subscriba min kanal jättegärna. Ni får lämna en like jättegärna. Så ses vi i nästa video. Hej då!